se. Jag sa innan 909-853 755-202-389-116 434 671 829 068-537 924 är rätt. Sen är 833, sen 924, 963, 424, 497, 146, 568, 465, 92, 489, 185, 566, 255, 566 är rätt, sen är det 295, 893, 299, 090, 352, 392, 333, 336, 474, 352, 037, 077, 108, 037, 037 är rätt, sen 077, sen 010, 108, 438, 800, 329, 0759, 834, 217, 088, 554, 228, 361, 161, 721, 040, 760, 301, 164, 593, 878, 053, 936, 744, 747, 205, 998, 502, 358, 289, 183, 369, 292, 233, 722, 399, 948, 043, 710, 841, 965, 947, 316, 265, 482, 574, 809, 948, 240, 999, 300, efter 999, 183, sen är 300, 697, 656, 936, 75, 968, 936, 449, 334, 886, 474, 421, 390, 084, 070, 066, 088, 349, 723, 503, 953, 234, 087, 958, 255, 703, 601, 693, 699, 099, 8867, 113, 210, 979, 889, 707, 051, 728, 0755, 855, 191, 269, 930, 673, 099, 240, 704, 070, 245, 568, 507, 786, 790, 694, 766, 126, 298, 082, 251, 533, nej, jag ska säga. 126, 399, 521, 170, 984, 528, 092, 600, 375, 922, 426, 742, 575, 599, 892, 892, 783, 704, 744, 452, 189, 363, 203, 489, 485, 521, 044, 597, 261, 883, 800, 300, 677, 677, 97, 381, 399, 162, 058, 062,
7016510024 458869 246899 246 891 924 612125 3107 125 1 och sen 3101 så 275731 390840 470004 nej 470001 och sen 007143 ja 561 3623 169923 716948 481325 542 009 145 304103 713 545 329 06 3 nej 1329 662 063 921 054 798 243 921 251 725 401 323 149 027 405 858 920 62 175 894 943 454 890 684 639 931 375 709 103 463 327 141 531 627 men det är 531 som jag sa, och sen är det 622 så 328 055 229 729 790 380 188 016 285 907 357 295 541 627 886 764 982 741 861 642 187 898 857 410 716 490 691 918 511 628 152 154 när 152 är rätt, sen är 854 867 941 736 38 90 ja, så nu 665 576 vänta, 665 så är det rätt, sen är 388 sen 576 422 915 834 240 067 361 245 384 916 067 43 734 087 357 277 995 64 104 332 688 356 950 781 493 137 800 736 235 418 007 061 926 032 855 119, 194, 267, 609, 122, 103, 598, 746, 924, 117, 283, 749,
32 666 339 500 124 959. Vänta, jag sa 500, så 500 sen så 1. Så efter det ska jag efter 500 då, som jag sa, så var det 123 sen 959 924 050 845 437 569 845. Tre noll tre fyra ett fem tre fem fyra fem åtta fyra två två tre tre sju sex fyra tre sju åtta ett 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 nio åtta åtta fem fem. Sex tre ett åtta sju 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 nio två fem tre sju två noll ett ett sex sex 718 529 541 835 984 438 305 203